Så Då ska vi se vad som händer med koncentrationen om substansmängden minskar med 25 och volymen ökar med 25 Så Vi kan ju ta det här vad vi har från början. Så Från början, början är koncentrationen C1 substansmängden kallar vi för N1 och volymen kallar jag för V1. Då gäller att koncentrationen jag har i mitt utgångsläge är då detsamma som substansmängden i mitt utgångsläge genom volymen i mitt utgångsläge. Så det här Gäller då. Och Vi ska se vad som händer med den nya koncentrationen. Vad händer med koncentrationen? Om den här nya koncentrationen eh, har en substansmängd som är då 25 mindre än den här substansmängden. Alltså, eh, Substansmängden är 0,75N1. Alltså 75 av den här substansmängden. Eftersom att den minskade med 25 och Volymen ökar med 25 Alltså en ökning med 25 är en förändringsfaktor som är 1,25. Så vi har då volymen. är 1,25 gånger V1. Och Då kan vi kalla den koncentrationen för koncentrationen 2. Och Den bestäms av substansmängd genom volym och Min substansmängd är ju då 0,75 gånger den här substansmängden. Så 0,75N1. Och, substans och Den här volymen ska jag ha här nere. 1,25V1. och Sedan så ser jag det att den här kan jag lösa med hjälp av miniräknaren. Jag kan även visa hur man löser den här utan miniräknare. Så jag kan skriva om den här som 0,75 genom 1,25 Multiplicerat med N1 genom V1. Och så tar jag 0,75 genom 1,25. Och då får jag den till 0,6 så C2 det är lika med 0,6 gånger N1 genom V1. Sådär. Och Det här det är ju min ursprungliga koncentration som jag hade från början. Så Jag får 0,6 gånger C1. Så Vad händer med koncentrationen? Jo, den minskar till 60 av min ursprungliga. Så att Den minskar alltså med 40 procent. Så den minskar till 60% av det jag hade från början. Men sänkningen är ju 40%. För det här jag får fram, 0,6% är ju förändringsfaktorn. Så 0,6% är lika med 60%. Och så tar jag 60-100% minus 100, så får jag minus 40%. Så det är alltså en minskning med 40%. Så svar. Koncentrationen minskar med 40 procent. Ja, jag sa ju att jag skulle lösa det här utan miniräknare också. Så Om vi går tillbaka till C2 är lika med 0,75N1 genom 1,25v1 0,75 kan jag skriva som ett bråktal. Det kan jag skriva som tre fjärdedelar. Sen ska jag dela det med 1,25. 1,25 är det samma som fem stycken fjärdedelar. Och så tar jag det gånger N1 genom V1. Sådär. Och nu har jag två bråktal delat med varandra. Så kan jag utföra en division av bråk så blir det tre fjärdedelar multiplicerat med inversen av det här. Fyra femtedelar gånger N1 genom V1. Då ser jag att den fyran och den fyran kan jag förenkla bort. Så då får jag tre stycken femtedelar kvar. Gånger N1 genom V1. Och det här tre femtedelar det är just 0,6.